It's a new day, it's a new vlog. Det här är nog faktiskt första gången som jag vloggar med den här kameran. Så jag hoppas att det här kommer bli en lite bättre vlogg än mina tidigare. Vi ska i alla fall åka på äventyr. Klockan är runt 11.30, eller vad är klockan? 12. Det är inte kommit till vägen. Jag tror att vi har våran chaufför här nere. Alice har i alla fall varit och hämtat upp våran hyrbil. Så nu ska vi åka iväg. Are you excited? Oj! Har du med dig allt, Lovis? Jag tror det. Det är det viktigaste. Ja. Här har vi i alla fall min packning. Tofflor, massa vatten, barebells, lite snacks. Och sen så har vi en hel väska full med diverse grejer. Here we have my cameraman. Hi. He's gonna assist me this weekend. Jag tänker att vi gör en hel helgvlogg. Shit. Jag tänkte bara flika in här och säga att den här videon är i betalt samarbete med Junkyard. En otroligt trevlig hemsida tycker jag. Jag har väldigt varierad stil, men jag tycker väldigt mycket om street. Och Junkyard har mycket bra streetkläder. I den här videon så är allting jag på mig från Junkyard. Jag har en rabattkod till er som är Nevrin20. Den ger er 20% rabatt på ordinarie priser. Och den gäller även i fysiska butiker. Så här har ni en liten streckkod om ni blandar koden. Det gäller 7 dagar och allting finns länkat i beskrivningen. Det känns som att jag ska på dagisutflykt. Ja, du ser ut som en liten dagisbarn. Jag vet. Men gud. Mm. Jag vet inte om jag passar i keps. Snälla, du lever ju i keps eftersom. Du snapback Jenna. Hej. Oj, oj vad nice. Men hörni, det var typ en stor bil, what the fuck. Posa mot Gibraltar eller vart ska vi åka? Ja, vart fan ska vi? Vi har inte liksom ens bestämt resmål. Så här planerade är det här gänget. Vi bokade den här bilen igår kväll. Nu sitter vi här. Till Malta först och så får vi vidare till Tarifa. Åh, oh, det är varmt. Har med sig pass nu då? Nej. Har du med sig pass? Alltså ID måste du ha. Men alltså jag har körkort. Så alla har sagt till mig, glöm inte passet för att åka till Gibraltar. På riktigt? Ja. Okej, då är det bara upp och hämta passet då. Ja, ses snart då. Pass, check. Okej, nu ska vi se om jag kan connecta dem. Oj, AC. Kan man läsa på något sånt? Ska vi tuta på? Wow! Ja, ska vi? Ja! Kan vi inte så här luta oss ut och typ slicka fan, efter alla killar? Vet du vad jag ska fan göra? Aj, aj, aj! Pappi! Hola pappi, que pasa? Jag vet inte om man kaffar sin vatten.
Talk the talk. Talk to. Ah, talk to me dirty. Ew, fuck off. Vad sa han? Det här är vardag, det är vardagsmat. Köttsamma män är min favorithobby. Nu ska vi gå och äta vegansk mat. Klockan är 9:30. Lunchdags. You and me, Hanna. Det här är småsyskonen. Alltså jag äter jättegärna här. Jag med, jättegärna. Men ska vi dra ihop? Och jag som börjar rodda. Spännande. Är det pasta? Det var edamame bön pasta. Mm. Smaka. Det här ser väldigt gott ut. Det där ser sjukt ut. Nej men tja. Jag har köpt en kaffe. Men vi ska i alla fall åka vidare nu mot Tariffa faktiskt. Och klockan är 5. Det tar typ en timme till Tariffa och sen så ska vi kolla solnedgången där. Okej, let's go! Kolla, jag fick ju Gibraltar pengar. Nej men. Ja just det. Tydligen har vi varit i ett nytt land. Är inte det lite sjukt ändå? Eller är det bara jag som tycker det? Vi har varit i Spanien men vi har varit i England samtidigt. Det är faktiskt häftigt. Det finns inget annat ställe som man hade kunnat vara i två länder samtidigt. Preach. Yes, Hanna. Yeah. Jag vet inte hur pass bra man hör mig nu, för det blåser otroligt mycket. Men, ska ni till Marbella, åk till Tariffa. Alltså det här är by far det finaste jag sett i mitt liv. Var du naken? Ingenting att vara naken. Jag tror folk gillar det. Ja, vi ser mig naken på måste skriva till min omgivning. Eller?
morning, good morning. We have a new beautiful day. Det är lördag. Jag ville säga lördag morgon, men det är inte lördag morgon. Klockan är alldeles för mycket för att vara lördag morgon. Otroligt skön morgon. Klockan så morgon till, ja, 10 kanske. Vem pratar du med? Jag pratar med vloggen. Jaha, jag tänkte komma in raken, men du har tillfört. Vi måste prata om en grej. Va? När du och jag sågs på toan i natt. Det var som jätten hoppade ur halsgruppen. Klockan var typ 7 kanske. Ja, det var inte natt, det var ju morgon. Klockan var typ 7. Ja. Jag satt här på toaletten. Man sitter ju typ så här och halv sover på toan. Ja. Helt plötsligt så slår dörren bara. Så vi ska komma in. Och håret så går åt alla håll. Och jag sitter där på toan. Alltså jag är helt naken också. Jag var inte med. Alltså jag var inte med på att de skulle sitta där. Och innan jag fattade att det var du också. För en av mina linser har fattat det. Jag var livrädd. Alltså jag var scared to death. Ser ni det här glowet? Alltid SPF. Så där då. Ready for the day. Nu ska vi gå till gymmet och slakta ben. Woo! Kom igen! Snyggt! Lätt! Vi har kommit till gymmet och vi har börjat med box squat. Vi var inte så taggade på att köra tungt idag, så vi kommer köra snäppet lättare. Lite mer kontaktpass. Sjukt bra kontakt med den här övningen, det är helt sjukt. Det behöver inte ens vara så mycket vikt, det är bara såhär rakt in i röven och det rinner. Fan vad det är vart. Alltså det här är så jävla dålig tid. Jag gillar att träna på 13.46 som varmast. Ja. Det är riktigt varmt idag. We back in the kitchen.
And Hannah is naked as always. As always. Gud, jag har så extremt dålig på att filma idag. Klockan är 10 på kvällen. Vi har tränat. Åkt till La Canada faktiskt, som är ett shoppingcenter i närheten här. Och köpt en Halloween-kostym. Det var ju lite sista minuten då, så att vi, ja, vi gjorde det bästa av det helt enkelt. Vi håller på att laga lite halloumi wraps. Varför har du hittat dem? Ja. Ooh, nu blir det ånga. Let's top it up. Ja, då ska vi se om vi kan stänga honom också. Man får börja käka med en gaffel först. Är det bachelor som gäller kanske eller? Ja, men det tycker jag. Lovis räddade oss med tacosåsen. Där inne. Bakom. Det står 7 burkar. Förutom de 3 som stod där ute. Det är tacosåsbehållande. Det är tacosås. Ja. Ja. Så kan det vara. Cheers mate. Ska man behöva äta ensam? Cheers. Åh, det var jättegott. Vänta, Jesper Parnevik ska bara gå förbi. It's about time for burgers. Vi ska till brödernas. Jag och Matilda har en liten rutin att vi brukar försöka börja på söndagar. Antingen går vi till stranden. Nu är klockan lite för mycket för det, så vi har missat solnedgången och allting. Men vi tänkte, vi orkar inte laga middag. Vi går och försöker börja det. Väldigt bra idé. Jo, just det. Jag ska ge er ett tips, och det är de här kostymbyxorna. Jag är ju faktiskt en lång person, skulle jag vilja säga. Snälla, hur trevliga är de här? Nej, men alltså, rumpan formas. De är liksom bra i midjan, de är höga, de är långa i benen. De bästa kostymbyxorna jag har haft som en lång person. Stort tips till er. Vi har ju faktiskt varit ute ganska mycket sen vi kom, men nu känns det som att vi ändå har gett oss. Eller? Nej. Ja, just det, vi har Halloween nästa helg. Åh, herregud. Ja, det kommer bli galet. De här syns ju pricen. Det är brutal. Brutal. Vad är det här? Lök typ. Vi tänkte att vi gör så här. Vi tar en sån, så delar vi. Så har vi en burgare. Så får man lite best of both worlds, you know. Sharing is caring. Mm-hmm. Det är då en dirty burger. Vertical. Vertical. Vertical burger. Okej, kör. It's dirty. Den här är så jävla god faktiskt. Kan jag få äta den? Men jag får inte göra till. Du får absolut den. Gud vad snällt. Tack snälla. Oj, här. Okej, okay. Over and out.